Hallå allihopa, Linda här och välkomna tillbaka till min Star Stable Online Let's Play. I förra videon så hade ridhuset blivit vandaliserat och vi var ju där och städade. Och då, medan vi städade, skulle Tyra här prata med Baronessan om en lösning på detta problem så att det inte vandaliseras igen. Och det verkar väl som att hon har kommit på en idé. Fåraheden Landon utanför Sibiglebyn har nyss skaffat sig en vallhund. Han heter Tekno och är storebror till hunden Disco som bor i Sibiglebyn. Du kanske har sett honom? I alla fall så visade det sig att Tekno var mer en vakthund än en vallhund. Landon har gått med på att vi ska få överta Tekno och ha honom som vakthund utanför rithuset. En lösning som är perfekt både för oss och för hunden. Och jag lovar att ingen kommer att våga vandalisera vårt ridhus när Tekno står vakt. Landon sa att Tekno är klar för avhämtning idag. Har du lust att rida dit och hämta vår nya vakthund? Jajamän. Så lösning på detta problem är att de skaffar en vakthund helt enkelt. Och som hon sa, bra lösning för allihop. Eftersom Tekno inte passade som allhund. Nu ska vi se så att jag rider rätt här. Och det verkar som att jag gör det. Jag kunde ju rida ut från utgången där, men det... Det gjorde inte jag. Nej, vi rider upp här. Det kunde vi inte. Det går bra nu. Jättebra nu. Ja, så. Så vi hämtar Tekno. Jag antar att det går ganska fort. Vi får se vad för uppdrag som dyker upp efteråt. Om det är något mer för att öppna gård. Eller om det är så att det är gård som öppnas direkt här efteråt. Eller uppdragen som ska öppna gård. Om det är så, så får vi se. Om det kommer mer uppdrag så gör jag dem. Ifall det inte är så, så öppnar jag gård. För jag hade ju tänkt öppna gård med Zoe. Som vi gjorde med... öppnar vi? Jo, vi öppnar ju Dandul, eller Mistfall tillsammans. Vi får se om det är så, för hon är lite efter mig. Inte allt för långt efter, men lite efter. Och om hon... och om jag måste öppna gå nu så gör jag det själv, så öppnar vi Dino istället tillsammans. Men det tar vi då i alla fall. Så pratar vi med Landon. Jag hörde att du skulle komma. Här är Tekno. Hälsa på varandra. Mm. Det är såklart tråkigt att det blev så här. Jag kommer att sakna Tekno. Men han lämpar sig inte som fårhund, så jag är säker på att han kommer att må mycket bättre med er. Jag kommer att hälsa på Tekno ibland om det är okej. Han är sådan fin hund. Han får säkert plats i din ryggsäck. Ta Tekno och rid tillbaka till Tyra. Ja, vi har en Tekno i väskan. Och så sticker vi tillbaka till godset. Men nu tror jag att jag tar transporten, tror jag. När vi ändå är i närheten av Steve. Och eftersom jag tror att det kommer... blir klart ganska snart. Så hoppas jag att vi kan även göra trädgården efter det här. Så att den också blir klar. För det är dags nu att äntligen säga adjö. Eller adjö, men bara klar där. För den har vi hållit på med länge. Då ska vi se. Åh, han är bedårande. Han ser ut att vara den perfekta vakthunden. Har du lust att gå med Tekno till ridhuset? Jag har en påse hundgodis här och om du ger honom godis lite då och då ska han nog följa med snällt. Kom tillbaka till mig sen. Jag skulle vilja att vi fixar en hundkoja till Tekno. För jag kan inte ha han i ryggsäcken som jag hade han på vägen hit. Onödigt. Men du är lite söt då. Det här kommer ju ta sin lilla tid. Var tog du vägen? Ja, där.
Du är lite stel. Ta ut min hund så får du sällskap. Oj, du var stor i jämförelse. Uff. Snart framme, Techno. Kom igen. Kom igen, Techno. Kom igen. Och hon nämnde tidigare att vi skulle göra ett hundkoja. Och det kan ju vara så att nästa uppdrag blir att bygga en hundkoja. Och fixa lite annat grejs till han. Jag vet ju att det blir ett dagligt här sen. Eller en gång i veckan. Att man ska sticka ner hit och mata han. Om jag inte minns helt fel. Nu var det jättelänge sedan jag gjorde det på mitt huvudkonto. Eftersom inte jag behöver bygga rykte här längre. Och det behöver jag inte göra på det här kontot heller. Det är ifall man vill ha JS, men det kan man ju få genom att levla istället. Vilket fall som helst så ska vi se hur vi bygger den. Sådär då. Verkar han trivas? Bra. Men jag är säker på att han kommer att känna sig ännu mer hemma om han får sig ett litet hus. Nej, hej. Det blir dagen efter till och med. Det var inte jag beredd på. Vet du vad vi gör? Linda är busig. Linda, hon är busig och tänker sova. Jag har starcoinsen. Och jag köper inga hästar eller så på det här kontot så mycket. Så att jag slösar mina starcoinser på att sova. Så där, och vi hamnar här också, perfekt. Så, nu är det en helt ny dag här. Hejsan, nu är jag klar med hundkojan. Jag blev faktiskt riktigt nöjd. Jag tror att min gamla träslöjdslärare skulle ge mig högsta betyg. Vill du rida med den och placera den utanför ridhuset? Det ska bli spännande att se om Techno gillar den. Okej, så att det var bara att vänta. Det var ju inte trevligt. Så inte vi behövde göra massa uppdrag för att bygga den där kojan. Men vi tar transporten ner, gör vi. När vi väl har en där kan man ju försöka använda den. Då ska vi se, Techno, du ska få en liten hundkoja. Kolla vad fin! Tillbaka till godset. Och så pratar vi med Tyra igen. Hoppas att vi är klara här nu. Gillade han den? Åh, vad glad jag blir. Du ska ha stort tack, Daphne. Nu kommer ridhuset att vara säkert framöver. Bara nästan hälsade att hon ville prata med dig förresten. Så då är vi klara där. Men tydligen ville bara nästan prata med mig. Så trevligt att se dig igen, Daphne. Jag tänkte ge dig en liten gåva för att du har varit så snäll och hjälpt oss här på godset. Tyvärr har jag inte tillräckligt med bevis för att fälla Mr. Campbell den här gången. Men nådde...
Men nåde den mannen om han försöker vandalisera här igen. Usch, vad bra. Här får du en gåva, Daphne. Det är Technos favoritmönster. Hoppas du och Sugar Dash kommer till den. Nu vill jag lite lugn och ro här på godset. Favoritmönster, hundben, ja. Lite gulligt. Då ska vi se, blommor, du gör mig nu sånt där. Varför är grinden fortfarande stängd? Precis, så att nu är det uppdragen till gård. Så frågan är om vi sa att jag och Zoe skulle göra den från början eller om vi skulle göra uppdrag fram tills vi ska öppna grinden. I don't know. Men jag håller den fortfarande där, för nu ska vi leverera blommor till vår pinta. Så vi blir klar med tävlingen. Nu är ni trädgården också. Men då sticker vi ner hit och levererar blommor till Fortpinta. Och så hoppas jag att vi är klara. Eller just det, vi ska göra statyer också. De där. Så vi har ju klart trädgården. Så hon berättar att det är leveransen. Ska man hämta lite statyer till godset. Det minns jag att vi gjorde på huvudkontot också. Du, kom inte slag där för lilla. Titta här. Beviset på ett heligt arbete lönar sig i längden. En beställning från Fort Pinta. Inte dåligt, va? Ta de här blommorna och rid med dem till vakten vid diskot där. Fastna inte kvar där nu. Det kanske är roligt med musik och dans och sådana grejer. Men det finns jobb att göra. Det går alltid för att ha kul. Ja, men jag gör så att jag ringer hem. Sen tar vi transporten till Fort Pinta. Och jag kom på, jag vet inte om jag har gjort uppdragen här med borgmästaren Peanut. När vi får den här nya tävlingen. Det är som inte fattar vad jag menar. Kolla senaste onsdagsuppdateringen. Eller en onsdagsuppdatering i alla fall. Där jag och Zoe går igenom vad det är vi snackar om. Vi kanske inte har fått den här. Nej, kanske inte. Leveransmottagen. Dessa blommor kommer höja moralen hos våra rekryter, jag menar besökare, och tillåta dem att utföra sin uppdrag, det vill säga dansa, med högre effektivitet och precision. Ditt uppdrag är här med slutfört och du kan nu utgå till hembas. Till din hembas. Med lite tur får du medalj och ditt befäl. Utgå. Vi får en present i alla fall. Och som ni ser, de har ju uppdaterat Fort Pinta. Vem är där? Jag och så har gjort en video på det också. Eller det är samma video till och med. Så kolla in den, vet jag. Då ska vi se. Det var ett långt lumna. Glömde jag att ta hunden i väskan. Men den får vi vara ute i den här videon. Då ska vi se. Så det gillade alltså blommorna där borta i Fort Pinta. Det var ju bra att höra det. Du gjorde oss allt en stor tjänst där, Daphne lilla. Bra jobbat. Du fick en ridhjälm. En vit ridhjälm. Oj. Daphne, en trädgårdsmästares arbete är sannoliken aldrig över. Har du varit uppe vid galoppbanan någon gång? Det har du. Har du sett att bakom den ligger en massa tatyer och skräpar? Inte. Jag vet inte hur det kommer dit, men när jag såg dem så kände jag ett mörker inom mig. Ska dessa fantastiska kreationer ligga här och skräpa när det kunde glädja människors hjärtan om det placerades ut runt vårt trädgård? Genast fick jag en vision. Förstår du, Daphne? Förstår du vad vi måste göra? Ser du framför dig? Inte. Det spelar ingen roll. Vi måste följa min vision. Hämta statyerna bakom galoppbanan så ska jag förklara min plan närmare. Och jag antar att vi tar den också lika bra. Daphne, tack för din hjälp. Du får ursäkta mig. Jag ska bara stå här och ta det lugnt, men prata med Agneta om det är något du undrar.
Du där, Fnilla. Du är en bra kamrat, du. Nu är trädgården återuppbyggd. Nu ska vi bara underhålla den så vi kan sälja våra växter till resten av Jorvik. Här är en liten sak vi tänkte att du skulle få som tack för all din hjälp. Så, varsågod. Så där. Nu får du ursäkta mig. Nu har jag inte tid att stå här och småprata mer. Jag har jobb att utföra. Ja, så det är väl bara statyerna kvar att göra. Sen är vi äntligen klara med trädgården. Men det vi ska göra nu är att hämta statyerna som han snackade om. Och så antar jag att vi gör om dem eller fixar dem och så placerar vi ut dem vid godset. Här du. Hur får jag plats med de här i min väska, undrar jag. Vi skulle tillbaka dit, ja, precis. Ner här, ja. Så ska vi se. Vilka otroligt vackra statyer. Hur kunde någon bara slänga dem? Det här måste placeras ut i vår fina trädgård på direkten. Titta vad fint det blev. Tack Daphne. Ja, okej, så de placerades ut här då. Okej. Det var bara pangbom det. Så. Nu har vi inga mer uppdrag här att göra. Och vi är klara med ridhuset så att nu är det väl dags att öppna gård. Precis. Jag kan ju göra det här uppdraget men jag vet att det kickar igång storyquestet på Sydhoven och den är lång. Så den vill jag inte jag vill påbörja den efter gård. Så när vi är klara med gård vill jag påbörja den. Som sagt är det oklart om Zoe och jag kommer öppna gå tillsammans. För det måste jag nästan göra nästa video. Och jag vet inte om Zoe hade tänkt att göra en extra lång video eller något. Eller lägga ut någon extra. Jag vet inte. Annars får vi öppna Dinodalen tillsammans. För den har vi båda ordnat. Men det var som sagt allt för denna video. Glöm inte att tumma upp den om ni tyckte om den. Glöm heller inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och som alltid så får ni ha det så bra. Bye bye!